Den första finalmatchen spelas på ett regnigt Ullevi inför 42 000 åskådare. Hamburg verkar gå in för att spela 0-0. Men i slutet av matchen så nickar Glenn Hysén fram bollen till Tord Holmgren. Och han gör matchens enda mål och ger IFK ett mycket bra utgångsläge inför returen i Hamburg. Och plötsligt glömde alla göteborgare att det ösregnade. Returen spelas på Folkparkstadion där en enig expertis inte tillmätte Göteborg stora chanser att försvara sin ledning från den första matchen. Här skulle det tyska laget formligen spela ut IFK. Ny rökbomb från läktarplats. Samtidigt som Torbjörn Nilsson slår en lång, underbart fin boll till Tommy Holmgren. Corneliusson i mitten. Bakom kommer Jerry Karlsson. Här kommer ett skruvat långt fint inlägg till Corneliusson som skjuter i mål! En mycket snyggt. Jan Corneliusson! Fantastisk öppning och det är ju just det här vi har suttit och knappt vågat säga som ni förstår. Det här målet innebär, som alla förstår, att Hamburg måste göra tre mål. Och dessutom, alldeles säkert, får de en knuff i självförtroendet här. Prisan här igen. En vilket fräckt inlägg av Tommy Holmgren och målvakten missräknar sig helt. Exakt. Det är en boll som går 2-3 meter ut från målvakten och det är en klar målvaktsroll att inte gå ut och ta den bollen. Så det är Tord Holmgren som kan få ett gult kort där om du vill tilla. Men domaren är inte snabb med korten och jag tycker också att han gott kan ta det lugnt där. Och nu kommer en kontring med Torbjörn Nilsson i huvudrollen. Torbjörn Nilsson driver in i straffområdet och skjuter. I mål! I mål! Mycket det bra. Visste du? Ja, det kändes lång väg. Torbjörn Nilsson, 2-0 till Göteborg. Och nu frågar vi om locket ligger på eller ej. Det här, vi ser mycket bekymrade handbollsspelare som vi förstår. Det är faktiskt med en del tur som Torbjörn får den bollen. Jag tror det är Jerry Karlsson som på mittfältet bryter. Och så ser vi Torbjörn här gå ända upp i deras straffområde och lugnt rulla in bollen i helt rätt hörn, det vill säga det bortre. Mycket tjusigt och ett litet bevis på Torbjörns storhet. Torbjörn Nilsson är förstås igång. Tvingar sig förbi. Oj! Och det är straffspark. Ja, det är straffspark. Fantastiskt bra gjort. Vi får det repris. Han drar först en motståndare och innan den här situationen. Och har fräckheten att gå innanför ytterligare nummer tre är det väl här, ja. Wehmeier. Som bara räcker omkull Torbjörn, ja. Helt klart straff. Femte försöket vid EFA-cupen för Stig Fredriksson. Och där sitter den i övre högra hörnet. 3-0. Och nu kan vi börja prata om en präktig sensation skulle jag vilja ta till de orden. Det här tror jag ingen hade förutsett. Inte ens vi här eller någon övrig så kallad expert. Att Blåvitt ska göra tre mål på detta Hamburg i detta Folkparkstadion, det är liksom lite för mycket av det goda. Och nu är det dags för överlämnandet till Conny Karlsson av UEFA-pokalen. Och som sagt var, det är kassören i UEFA, Europeiska fotbollsunionen, som lämnar över den här fina bucklan till Conny Karlsson, en av många stora, denna fantastiska fotbollsklubb. Ja, det är en underbar syn för oss svenskar och för oss i Göteborg. Fantastiskt. Och att utnämna några spelare över de andra, vi har nämnt några under sändningens lopp och det tycker jag räcker. Det här är en lagtriumf och ingen har varit dåligt, men väldigt många, eller alla ska vi väl säga, enormt bra idag. IFK Göteborg gjorde det inget annat svenskt lag lyckats med att som amatörlag vinna en europeisk cupturnering mot fullblodiga proffslag. Proffsuppköparna ställde sig nu på kö. Och först att skriva under ett kontrakt var Torbjörn Nilsson som gick till Kaiserslautern.